Hej hej, idag är det vloggvecka dag 5. Idag har OLKH typ en OLKH-dag. Vi ska typ bara vara där, alltså utan kaniner. Vi ska vara på Fyrhågården, som vi alltid är. Och vi ska typ fixa några hinder och jag vet knappt vad vi ska göra faktiskt. Men vi får se. Så nu måste jag åka. Så, vi ses sen på Fyrhågården. Yes, nu så är vi här, Malin och jag. Vi håller på att göra någon grej. Kaddi, vad gör vi? Vi gör en budget för OLKH. Ja, precis. Vi gissar vår fina budget. Kolla här. Den här är bara, den är inte äkta. Eller nej. Det ska inte vara så, det här är bara, nej. Vi tränar. Vi har resa. Snällt att vi får planera resa nu i coronatiden. Ja. Jag ska visa. Kolla, nu är vår budget klar. Vill ni läsa så? Alltså det är jätteslarvigt. Det står så konstigt, ja. För att det är ju inte riktig budget. Det står typ viktiga saker. Men... Eller vänta, vad var viktiga? Jaha. Det var inget. Nu skriver vi vad som är bra med en tävling. Den här punkten har inte jag skrivit. Den är viktigast av alla. Det står Malin med. Men ja, vi kommer inte på någonting typ. Vi lade till två saker. Friska kaniner och bra kaniner. Jätteviktigt. Nej men alltså sluta. Okej, alla kollar på mig när jag ska säga det här. Det känns lite jobbigt. Vi sitter liksom vid ett bord. Men nu äter vi lunch. Vi har pratat budget i 2 timmar. Men det var kul, tyckte i alla fall jag. Det var kul. Ja. Det var kul, säger andra också. Vi har gått ut nu. Oj, de ska bråka. Eller leka. Vi ska fixa hinder nu. Alla springer iväg och vi bara står här kvar med alla djur. Men ja, nu måste vi gå. Alla andra har tagit upp bokpåsar och sånt. Så ska de fixa det. Ja, Dennis är kvar här och kollar vad vi har för priser. Och ska typ sätta dem i samma låda. Jag vet inte. Vi hittar att vi har en låda som det står högtider på. Det är bara glitter här, tror jag. Till julen liksom. Vi hittar en tom låda. På den står det priser. På den här står... Nej, jag menar på den står det rosetter. På den här står det priser och vi har rosetter här. Så nu ska vi hälla över rosetterna till rätt låda. Och här står det priser. Det där är också en priserlåda för vi har 2. Här har vi våra priser. Vi har väldigt få just nu. Men vi får köpa mer tills vi ska ha tävling. Nu har vi fixat klart där. Så nu ska vi gå till de andra och kolla. De fixar typ med bommarna tror jag. Här fixar vi bommar. Gud vad fint organiserat. Visst har vi organiserat fint. Vi ska så här sätta gummisnoddar runt alla sen liksom. Så att när man tar fram dem från en påse så får man alla bommar som hör till ett visst hinder liksom. För nu har de bara varit helt kaos. Hur som helst. Nu ska jag vlogga för inget annat händer. Varför säger jag alltid? Det är det dummaste jag kan göra och säga att jag ska göra det. Bara kolla vad jag har hit. Ah, ja. Okej, I don't care. Nu ska vi göra klipp och klistra. Jag har ingen aning om vad det innebär för det är Kaddi som har bestämt det. Men vi ska i alla fall göra någonting sånt. Ja, vad är det för ord som händer som dyker upp när du tänker på? Stå här. Nu ska jag hitta... Oj, hjälp. Ja, men jag pratar inte med dig längre. Nu vloggar jag här. Okej, nu ska vi skriva, eller ord, som vi tänker på med OLKH. Alltså jag vet inte varför de skrattar så mycket, men de skrattar väldigt mycket. Men i alla fall, hitta ord och sen klippa ut. Och göra en fin sak som vi ska... Ja, ni får se sen. Jag vet exakt vilka ord jag ska börja med. Mitten måste ni ha OLKH på något sätt, så någon får... Fixa bokstäver till det. De borde vara stora bokstäver. Ja, det tycker jag. Den röda tror jag. Tänk om du dör. Varför skulle jag dö? Med saxen. Jag är inte så dålig. Men tänk om du dör på grund av saxen. Jag kommer aldrig hitta mitt ord. Alltså jag får klippa ut varenda liten bokstav. Nej, jag hittar. Alltså jag hittar så bra ord. Nu har vi glass här. Jag har fixat lite ord. Bra ord tycker jag. Det ska inte vara så här. Kolla, nu har jag satt mina ord. OLKH är inte mitt ord utan det är allas ord. Thanks. Och alla andra ska sätta sina ord här också. Ja, det blir jättebra. Gud vad fint. Men du fattar att jag pratar med min vloggare. Det var på allt, men ja. Kolla, nu är den klar. Ni får pausa om ni vill läsa ord. Den ska lamineras och sånt sen också. Nu ska vi hem, eller alla har åkt förutom jag. Jag ska också hem, men jag ska vara in via 4H och hälsa på holländarna för att det måste jag. Nej, men alltså, ni är så söta. Åh, gud vad stora de har blivit. De gör precis som Theo och Teddy gör när man klappar på huvudet. Alltså... Åh, fin du är. Anna Mysadus och Hollandare är min favoritras. De är så fina och mysiga och bäst. Alltså jag kommer aldrig ihåg vem som är vem. Det är i alla fall Lucy och... Men gud, jag kommer inte ihåg vad de heter. Jag tror det här är honan och det här är hanen. Men det kan vara fel. I sådana fall är det där Lucy och det där är
Jag måste kolla vad den andra heter. Men som sagt, det kan ju vara tvärtom. Men alltså, hallå, kolla. De bara vill bli klappade på huvudet så här. Jag längtar till dagen jag... Oj, blev du rädd för något? Jag längtar till dagen jag kommer skaffa holländare. Jag kan lova er att någon gång ska jag göra det. Liksom, kolla på det här. Hur kan man inte gilla det här? Jag bara älskar livet och älskar att bli klappad. Och är så sjukt söt. Nej men alltså, jag älskar det. Vi syns någon gång. Hej då hörni. Just det, Sam heter hanen. Och jag tror att det där är hanen och det där är honan. Men jag kan inte vara helt, eller jag lovar inte. Måste ju passa på att hälsa på alla andra. Hej alla kaniner, det är ju massa kaniner överallt. Som jättema. Fast de har redan hälsat på fast ute. Ja, hej. Och där sitter du, Olle. Hej. Han är jättegammal. Och det syns på honom. Hej Leffe Peffe. Leif, är du där under? Ja. Poppy då? Ja, Poppy ligger här under någonstans. Ja, där hörde man henne. Hej. Hallå. Ja, ja, ja. Och så får den. Han är på ett gran. Hallå. Så 4H är verkligen bästa platsen. Det är... Det finns massa trevliga djur här, alltså ni fattar inte. Det är så nice att vara här. Theo finns här också. Där. Känns bra att Theo också är här. Nu är det faktiskt en ny dag. Alltså att filma eller vlogga under en dag bara och få det till en vlogg nu när det är mörkt så tidigt är verkligen inte lätt. Så det är en ny dag nu i alla fall. Jag ska städa burarna nu. Att se när jag städar är något som har varit väldigt populärt. Alltså det är typ det mest förfrågade jag har på min YouTube-kanal och det mest uppskattade. Jag vet inte varför ni gillar att se när jag städar, men det gör ni. Så då tänkte jag göra typ en liten städrutin för när jag bara städar burarna så här helt vanligt. Inte storstäder eller något, utan bara så här en vanlig städning som man gör flera gånger i veckan. Så välkomna till Malins städrutin. Teddy har typ blivit en igelkott, ser ni? Alltså det är väl vinterpälsen. Men han ser ut som en igelkott för att det bara står upp massa. Nummer ett när man ska städa. Välj vilken bur man börjar med. Och här har jag ett väldigt bra tips. Börja med den jobbigaste. För att då har man det mindre jobbiga kvar sen. Och det känns bara väldigt mycket bättre än om man börjar med den lättare buren att städa och ha den jobbiga kvar. I mitt fall så är Teddys och Elis mycket jobbigare att städa för att de går på toa bokstavligen överallt. Theo och Ines går väldigt duktigt i två hörn. Så jag börjar hos Teddy och Elise. Ni ser ju, alltså de får stökigt i sin bur direkt för att de går på toa. Överallt så allt bara sprids ut. Så att, tack för det. Nummer två i min städrutin. Ta bort allt smutsigt, allt bajs och kiss. Och kasta bort det i en påse. Alltså jag fyllde på hö nyss, men de har slut för att de har dragit ut allt hö. Så att det är väldigt onödigt. Det är inte så att de inte har hö, utan de har, det bara ligger på marken istället. Jag måste bara visa min säl. Nej men alltså, så gullig. Jag använder en hink, liten spade och en stor spade. Och kaninerna är kvar i burarna ibland beroende på om de kan gå ut i hagen eller inte. Och idag så är de i burarna så att de är lite i vägen. Jag känner att Elise behandlar er väldigt snällt. Nu har jag tömt bort det mesta smutsiga. Lite är ju kvar som sagt, men alltså det är för att det inte är stor städning. Och då är det typ omöjligt att ta bort allt. Om man inte verkligen tömmer allt. Och jag har sparat lite i toaletten för att de ska lära sig att gå på toa. Och de har faktiskt blivit bättre märkliga nu, så att det är bra. Och ja, jag ska fylla på här nu eftersom allt hör som går på marken också är borta nu. Nu har vi kommit till steg 3 i Malins städrutin och det är flytta det rena spånet. Det jag menar med det är att det är ju ett spån kvar här som jag ansåg som rent liksom. Det ska jag flytta till ställen där de går på toa som mest och det är ju liksom här. Så jag kommer flytta allt det här hit. Och det är för att nästa gång sen jag städar så kommer jag ju som vanligt ha med allt här och då kommer det här spånet också kastas. Annars kommer ju det här spånet typ som här i hörnet aldrig kastas och... Ja, ni fattar, det är liksom byts ut som det nya kommer här. Jag hoppas ni fattar varför jag flyttar. Nu har jag flyttat allt det rena spånet hit. Nu har vi kommit till steg 4. Fyll på med rent spån. Jag ska ge hör nu också för att Teddy vill ha hör.
Nu har de nytt spån och jag fyllde även på med halm för att det behövdes. Men nu är Teddys och Elise bur färdigställda. Sen så kommer vi då till steg nummer 5 och det är upprepa 2-4 på andra buren. Nu kommer jag göra exakt samma sak med Theos och Ines bur. Jag filmar dock inte det för det är ju liksom exakt samma sak. Nu är Theos och Ines bur också städad. Du ska inte hoppa ut. Hoppas ni uppskattade min lilla städrutin. Nu kan ni städa exakt som jag gör om ni känner för det. Inte för att jag gör någonting speciellt. Jag menar städa är väl bara att städa. Alla gör väl typ på samma sätt. Eller jag vet inte. Vissa kanske har speciella sätt. Har ni det? Kommentera eller skriv till mig. Nu blev jag ju nyfiken. Alltså, vad skulle man göra med speciellt? Det är klart att alla det bör städa liksom. Man kastar bort och fyller på med nytt. Jag tänkte avsluta videon nu för att det är kväll. Men först ska jag ta en dagens fråga. Och dagens fråga är, vilka är dina 3 favoritdjur PS du är bäst? Tack. Jag tror att alla kan veta, eller kan lista ut ett av mina favoritdjur. Kanin. Men de 2 andra, katt och får. Jag vet inte, får kanske är lite otippat, men alltså jag älskar får. De är väldigt mysiga och jag vet inte, jag bara gillar får, det har jag alltid gjort. Så kanin, katt och får. Det här var vloggvecka dag 5, nu är det bara 2 dagar kvar. Tack för att ni kollat, vi syns imorgon igen. Hejdå!